Kartongförpackningar finns överallt omkring oss. Kartongen som tillverkas på Skoghalls bruk används främst till livsmedelsförpackningar. Men hur tillverkas egentligen kartong? Det börjar i skogen, där vår råvara växer. En råvara som växer år efter år och hjälper oss att ersätta fossilbaserade material med förnybara. Idag, när vi förstått att vår planet faktiskt inte mår så bra, är produkter av förnybar råvara som kartong viktigare än någonsin. För att göra kartong använder vi träd från gallring. Vi använder certifierat virke, vilket betyder att skogen är brukat på ett ansvarsfullt och långsiktigt hållbart sätt. Renseriet är starten på trädets omvandling till kartong. Hit kommer virke av gran och tall med tåg och lastbil flera gånger i timmen, dygnet runt, året om. I den stora barktrumman avbarkas och huggs den till flis. Barken blir biobränsle i brukets biopannor. Flisen åker vidare för att bli pappersmassa i våra två massafabriker. I de två fabrikerna används olika metoder och utrustning för att tillverka massatyper med olika egenskaper. Trä består av fibrer och vid massatillverkning separeras fibrerna och blandas med vatten så att de kan bilda en ny struktur, kartong. Vid tillverkningen av CTMP-massa, som står för kemisk termomekanisk massa, mals flisen till massa i stora kvarnar efter en kort förbehandling med kemikalier för att mjuka upp fibrerna. Nästan 95% av flisen blir massa. I kokaren tillverkas sulfatmassa genom att flisen ångas, blandas med kemikalier och kokas under tryck i nästan 170 grader. I denna process blir hälften av flisen massa. I sodapannan återvinns kemikalierna ur fiberresterna. En process som samtidigt genererar energi till våra processer. Vi strävar hela tiden efter att bli mer resurseffektiva. Vi använder över 90% biobränsle i form av bark, fiberrester och lut. Kartongen som tillverkas på Skoghalls bruk är uppbyggd av 5 skikt med varierande tjocklek. Sulfatmassan används i kartongens utsida och baksida, vilket ger styrka och en slät tryckyta. CTMP-massan utgör de 3 mittskikten och ger kartongen styvhet som bidrar till stabila förpackningar. En del av massan bleks med bland annat klordioxid och syrgas. Beroende på kundens önskemål kan kartongen vara helvit, helbrun eller ha vit utsida och brun baksida. På Skoghalls bruk finns 2 kartongmaskiner. KM7 från 1977 och KM8 som startade 1996. KM7 är något mindre än KM8, men i övrigt är de båda maskinerna i princip likadana. Första delen på kartongmaskinen är det så kallade virapartiet. Massan består här av hela 99,7% vatten och de 5 skikten läggs ett efter ett på en ändlöst roterande plastduk, planviran, som fungerar som en jättelik silduk där vattnet sugs upp med hjälp av vakuum. I nästa steg pressas vatten ut ur kartongen. Under processens gång passerar kartongen ett stort antal heta torkcylindrar som värms med ånga från brukets egna pannor. Allt vatten samlas upp och återanvänds. Vatten är viktig i kartongproduktion. Vi använder ytvatten som cirkulerar i vår process, renas och släpps tillbaka ut i naturen. Skoghalls bruk ligger i ett Natura 2000-klassat område, vilket innebär att vi har höga krav på vad vi får släppa ut. Efter torkpartiet bestryks kartongen med en smet av bland annat krita, lera och latex för att få en fin tryckyta. På KM8 går kartongen nästan 700 meter genom maskinen innan den rullas upp på jättelika rullar. En sån rulle väger omkring 55 ton och tar 40-50 minuter att tillverka. Och av den kan det bli drygt 2 miljoner enliters mjölkförpackningar. Kvalitet och livsmedelssäkerhet är viktigt för oss. Inne i maskinerna finns mängder av mätinstrument som höghastighetskameror och sensorer som mäter olika egenskaper på kartongen. Dessutom synas och provas både massan och den färdiga kartongen på laboratorier
för att möta de högt ställda krav som finns på en livsmedelsförpackning. De stora rullarna körs ner till mindre i rullmaskinen utifrån varje kunds önskemål. Efter emballering där rullarna förses med streckkoder för identifikation transporteras kartongen med tåg, lastbil och båt till kunder i hela världen. En del av rullarna går via vår anläggning i Forshaga. Där beläggs kartongen med barriärer av olika slag som skyddar innehållet i den färdiga förpackningen mot ljus, syre, fukt, fett och värme. Hos våra kunder som tillverkar själva förpackningarna trycks och stansas kartongen. De i sin tur skickar det färdiga materialet till mejerier och andra livsmedelsproducenter som viker ihop och fyller förpackningen med innehåll. Nu vet du hur livsmedelskartonger tillverkas. Från ett träd i skogen till en förpackning i din hand. Efter användning blir den tomma kartongen en viktig råvara för nya förpackningar. Vi gör vårt yttersta för att bidra till ett bättre klimat. Och genom att välja en förpackning av förnybart material som genererar lägre koldioxidutsläpp gör du som konsument en viktig insats för klimatet och för våra kommande generationer. Tack, Kläder.